Hej! Hej! Idag är det torsdag, dags för en ny utmaning med utebarn.se. Och idag är det kampanjen Upp och hoppa Sverige med Generation Pep. Precis! Och hela den här kampanjen handlar om att öka vardagsrörelsen hos alla barn och vuxna egentligen, kan man säga. Genom en pepidemi! Och vi har blivit drabbade av den här pepidemin, får man väl inte säga. Ja, nu smittar vi vidare. Nu är det dags för oss att smitta er vidare via denna utmaningen. Och vad den här veckans utmaning alltså handlar om är att öka vardagsrörelsen hemma i sin familj. Och det handlar om att hur kan ni på något sätt öka er vardagsrörelse? Kan ni till exempel parkera bilen en lite längre bit bort, gå till jobbet eller förskolan? Kan ni cykla istället för att ta bussen? Kan ni dansa loss på busshållplatsen? Kan ni starta någon form av dansvideo på kvällen hemma? Eller vad kan ni göra för någonting för att komma liksom igång? Och pepidemia er också. Precis. Och för att göra utmaningen ännu mer spännande så slänger vi in en tävling också, tycker vi. Ja, såklart. Därför tycker jag att du tillsammans med ditt barn ska fundera på något roligt och spännande tips på hur man kan öka sin vardagsrörelse. Filma, ta en bild, skriv och berätta. Och de förslagen som är mest kreativa, roliga eller bra kommer vi att belöna med fina priser. Precis, vi slänger in en hel rad med fina priser som gör att du kan njuta lite extra av dina äventyr hela den här våren. Publicera dina inlägg antingen i vår VIP Facebookgrupp Veckans utmaning 2019. Eller på din Instagram. Men då måste du ha en öppen profil. Visst är det så? Precis. Och tänk på att tagga alla inläggen med utmaning, pepidemin och upp och hoppa 2019. Woho! Nu kör vi igång. Hur mycket kan du öka din vardagsrörelse denna veckan? Vi utmanar dig. Och kom in med alla era bästa och kreativa tips. Häng nu med. Ha det gött. Hej hej.